Nu befinner jag mig på Herstafjället i Uddevalla. Ett riktigt friluftsparadis. Det är ett inbjudande skogsområde med hällmarker, myrar och sjöar. Här finns gott om vandringsleder och Bohusleden går också genom området. Vi ska träffa Bror Vidén som har ett stort hjärta för Herstafjället. Hej Bror! Hej Roger! Berätta om Herstafjället, Bror. Vad är det som är speciellt med naturen? Det är ju de här mossarna som man kan få uppleva när man är ute och vandrar och springer, och alla sjöar. Vi har ju 64 stycken namngivna sjöar här på fritidskartan. Ska vi be oss upp till Kärrestugan? Ja, det ska vi kunna göra. Det gör vi. Ja. Vad kan man göra på Herstafjället? Vad för typ av aktiviteter? Man kan orientera. Vi har ju ett fantastiskt fint område för orientering. Gillar man friluftsliv så är det ju vandra och fiska, plocka bär och svamp. Och sen kanske man bara vill ströva runt och njuta av tystnaden och stillheten och få lite balsam för själen. Hur är möjligheten att vandra här? Det vill jag säga är väldigt bra möjligheten, och de har blivit ännu bättre med åren. Och det är ju Främjandet som sköter de lederna här, och vi har ju flera mil markerade vandringsleder då och skyltat. Hur många vindskydd finns det här? Vindskydd finns det 7 stycken då, som är utmärkta på kartan då. Det är ju vid sjöarna runt omkring. Har du något favoritställe? Ett ställe är ju Torsvattnet till exempel, här i närheten vi är nu. Och det är ju som man kallar en god plats då, som Främjandet kallar det då. Ska vi be oss dit kanske? Ja, det skulle vi kunna göra. Ja, men det gör vi. Ja, det gör vi då. Går vi dit. Här har vi en härlig plats. Ja, det är en riktigt god plats. Det är en av favoritplatserna här på fjället. Ja, Roger. Ja. Då ska vi ta oss en kopp kaffe. Här är ju en sak man kan göra på fjället. Fika. Berätta, var befinner vi oss nu? Nu är vi vid Torsvattnet då. En av lederna här på fjället som går förbi här, som kallas en god plats då. Och det som karaktäriserar en god plats, det är ju att det finns en bänk att kunna sitta och fika vid. Det finns en sjö att njuta av. Och det finns även där, om vi tittar upp, en god plats för fåglarna också. Aha. En fågelholk, så de ska kunna njuta också här. Ja, det är en härlig plats att bara sitta och njuta. Mm.